nummer 2 Fox McCloud, Mathilde Latyr, och nummer 3 Mervilje med Linda Svensson Kruppke. Och där går de iväg. Och det är hästarna 1 och 2 före nummer 3. Mervilje är väl favorit här. Ligger sist just nu, men närmar sig hastigt. Och går förbi för insidan och tar täten. Favoriten i täten, nummer 3 Mervilje och Linda Svensson Kruppke. Före nummer 1 Paolo Nova och Ted Malmberg. Och nummer 2 Fox McCloud och Matilda T. Kan vi få lite kamp kanske om andra priset här? För segraren ser klar ut. In på upploppet med favoriten i en klar ledning. Och det här blir en ny seger för Linda Svensson Kruppke och Mervilje. Kanske det blir lite fight då om andra priset. Fortfarande Shaheri, men eller Power Noah, men Fox McCloud kommer där inne. Närmar sig mer och mer. Men det blir seger, eller andra plats för nummer 1 Power Nova och Ted Malmberg.